Det skillnad om att det är ett värdetransportrån. Två unga gärningsmän kommer till platsen på en moped. Och med ett pistolliknande föremål så hotar man föraren och avtvingar honom väskan. Mm. Sen lämnar man platsen i hög hastighet på den här mopeden. Mm. Hur gamla två unga, hur unga då? Det är svårt att säga. Alltså någonstans mellan 14 och 20 kanske. Mm. De vittnena vi har och föraren uppfattar dem som unga. Mm. Och sen så har vi med stor sannolikhet anträffat väskan en bit härifrån. Mm. Så att troligtvis är det inga pengar som är borta i alla fall. Mm. Okej. Okay. Hur dags är det inte för själva rånet? Jag har inte tiden när det inkom exakt, utan men vi var ju på plats väldigt snabbt här och har eftersökt. Hur är det med väktarna? Med väktarna är det bra. Det har inte skett något våld mot honom, utan han har blivit hotad, men han är bra och blivit omhändertagen av deras förstärkningsorganisation eller deras chefer och annat som har kommit till platsen. Var det en väktare i bilen bara? En väktare i bilen. Och ingen annan på platsen heller, utan han jobbar ensam? Han jobbar ensam, vad jag förstår. Okay.